Idag ska jag ge några sminktips. Alltså, hon har ju redan sminkat sig klart. Men hon ska visa så man knaprar läpparna. Det här är idomin. Som man kan Hon ska idomnera sig. Man ska inte ta för mycket, annars blir det helt... Så hon tar väldigt lite nu. Ja. Ja, alltså... Och sen sprutar man hit så här. Då gör man så här. Ja. Ja, nu ska jag ta mer. Det blir mycket finare. Alltså. Ja. Så. Då är det... Ja, och hon ska ta lite mer. Ja. Det är snart slut.